Hej, jag heter Oskar. Hej, jag heter Agnar. Hej, jag heter Omar. Idag är det 1 april, det är premiär på Västkusten och vi hade tänkt att vi skulle fiska hela dagen. Det här är första lokalen för dagen, det är vid Smarholmen. Och vi ska egentligen attackera en vik här bakom oss som har schyssta djupranter och lite badkar och grejer. Så vi hoppas på att vi får jackpot på en gång kan man väl säga. Men man vet aldrig med havsöring, den är lynnig nu på våren. Så planen för dagen är att söka av ganska många områden, stora områden, och fiska dem ganska snabbt. Hittar vi inte fisk på en gång så kommer vi nog dra vidare relativt fort. Men som sagt, förhoppningsvis så behöver vi inte dra vidare utan vi hittar fisk redan här. Så häng med oss idag för en fullspäckad dag efter premiäröring på Västkusten. Här, nej, faktiskt inte. Nej. Kan du berätta lite? Ja, jag ska berätta vart jag tänker fiska. Åh, bästa stället. Bästa stället, ja. Ja, jag kan inte iväg mig nu åt helvete någonstans. Nej. Någonstans. Jag berättade för Oskar förut. Jag har varit här några gånger. Mm. De gångerna vi har varit här så har vi haft bäst fiske. Om man går ut till bryggan där. Ja. Och så går det som en grundklack hela vägen bort till halvön på andra sidan. Mm. Så antingen fiska utsidan. Går klacken liksom rakt över eller svänger den in? Nej, den svänger in som en... Alltså den följer viken, okay. Kan man väl säga. Och sen så kan man även fiska på insidan. Den grundkanten. Vilket okay. Jag tänkte göra, för det är där fisken står. Okay. Men då börjar jag köra den då. Kör vi eller? Också där fisken står. Ja. Ja. Men går ni och gör det så... Tittar jag på en när ni drar fisk. Nej, men vi får platsa ihop. Den är ganska lång den va? Ja, fast ni får fiska där ute. Hur ska du förflytta dig sen tänker jag? Med bil och sånt där? Nej, men det är väl skitsamma. Blir du på här? Ja, men det går bussar där uppe. Ja. Tror jag. Go ahead. Nej, men vi... Nu kör vi. Ja. Ja, oh, vad fan, det är en plattfisk. Ja, oh, vad fan, det är ju inte det som man förväntar sig, men... Premiärfisken vart en plattfisk i år. Den du. Ja, fisk. Oh, satan. Jag lämnade ju plats för att du skulle gå och lämna bilnyckeln, ja. Inte för att du skulle ta den kanten ju. Förlåt. Nej, det är lugnt. Bättre. Oh, den där Oskar alltså. Han kan man aldrig lita på. Oh jäkla, den är lång den här. Jag kommer med hoven. Oh jävlar. Tar du hoven på denna? Kan ja, ja. Oh jävlar. Satan vad lång den är. Ser du det? Ja. Det här är nog min näst största västkuststöring. Ja. Det är nästan njurslag på det. Orkar du pressa upp den till ytan eller? Ska se. Jag tror den är riktigt redo än. Nu börjar den tröttna. Fan, är den över 70 eller?
Nej, det tror jag inte. Nej, inte skratta. Den här vill jag fan landa. Nu, kom igen nu. Bra! Så ja! Götte! Jävlar! Lång muffärgad. En grannfisk. Tog en rosa mask. Fiskade snabbt nära ett tångbälte. Och först fick jag en liten. Och sen klev denna madam på. Så! Bra start. Stor fisk. Men nu fick Agne en också. Det kunde inte vara bättre. Floriserande rosa mask. Brukar göra jobbet så här tidigt på säsongen. Så skrika färger generellt sett brukar vara väldigt, väldigt bra. Och så fiskar jag alltid två flugor. Så jag kör masken där bak. Och sen en mälar med lite tång på. Men ni förstår grejen. Så jag har fått fisk både på mälaren och på masken. Det funkar bägge två. Så, nu har vi bytt ställe. Vi har förflyttat oss mot Lerkil. Morgonen började väl ganska bra, får man väl ändå säga. Ja. Mm. Jag fick en på 59, typ 2 kilo. Omar, tappat en, fått en. Mm. Plattfisk. Jajamän! Årets första! Alltid något. Oskar, fick du något? Ja, det fick jag. Jag vet. Ungefär 65 cm. Ganska smal, men den var lång. Den var väldigt lång. Så det var kul. Sen fick jag en på cirka 47-48 och en liten sprattlare som hoppade av precis när jag skulle kroka av. Så kan du. Så det har börjat bra. Det har börjat svinbra. Nu kan det bara gå bättre. Det dog av lite, kan man väl säga. Vinden har väl lagt sig relativt mycket. Så, men vi tänker, här borde vi nog kunna hitta lite fisk också. Vi testar. Kör vi. Där var det vak. Ja, fiskade, var det? Där var det vak. Jag vakade. Ja. Ta den då. Lugn. Nej, jag är inte lugn. Lugn. Han flyttade ändå lite vatten där, så det var ingen sån liten sprättare. Nej. Såg lite sterilt ut annars. Ja, men den där såg fan fin ut. Ja, vak komma dit också. Monsterkast, Omar. Monsterkast. Världsmästarkastet. En quadruple. Visa mig. Det är friskt i vattnet. Ja, det känns. Vad fan kallar det här, va? Ja. Var du i den? Nej. Han försöker se på ett världsmästarkast. Jag kanske ska gå närmare. Det kan ju vara en lösning. Den där borde väl kunna hugga? Ja, det tycker man. Jag tror den vill ha din goa fluga, Oskar. Den marabomasken. Jajamän. Det var fisk där, men... Jag har ju inte kommit dit än. Rappa på. Precis! Rappa på! Rappa på! Som Oskar brukar säga. Om man lägger ett kast rakt över. Jag ska göra det. Lugn, bror. Det jävla är att om du får en fisk nu, då kommer jag säga, ja, vad var det jag sa? Ja,
när vi fiskar på våren så här så fiskar vi gärna på sandbottnar och lerbottnar. Relativt grunda platser, men allt från egentligen 50 cm ner till 2-2,5 meter brukar kunna leverera bra. En personlig favorit för mig, det är ju den klassiska leopardbotten. Där du har sten, du har sand och tång, ungefär som vi har här. Det brukar leverera bra. Så fisken går ofta på tångbältena och sticker ut mot sandbäddarna när de ser någonting som flyr ifrån tången. Så det är sådana ställen vi letar nu så här tidigt. Och gärna ställen som värms på lite grann när solen kommer upp. Nu är det ju väldigt dimmigt idag, men soliga dagar på tidigt vårfiske kan vara riktigt bra just på lerbottnar och mörka bottnar som är relativt grunda. Jag tänkte berätta lite hur jag fiskar flugan nu när det är tidigt på säsongen. Och vi jagar egentligen köldstela fiskar som egentligen inte borde vara jättepigga på att jaga snabba byten. Men jag har under mitt fiske upplevt att fisken inte har några som helst problem att följa en snabbt fiskad fluga. Så jag fiskar flugan med långa drag. Egentligen så långt jag orkar och så snabbt. Så det blir något sånt här. Och det har jag som mitt standardfiske egentligen, både när jag fiskar Skånekusten i januari, februari och på västkusten i april. Så generellt sett fiskar flugan väldigt snabbt. Och då blir huggen väldigt rolig också, för det tar tvärnit. Om det nu hugger någon gång. Sen ibland så kan man lägga in som pauser när man kastar, eller när man tar hem. Om man har fisk som följer och inte riktigt tar, eller om de är lite tröga, så kan jag fiska snabbt, sen pausa och sen fortsätta igen. Och så gör jag så. Det kan ibland vara nyckeln, men generellt som sagt så fiskar jag flugan utan pauser och full fart. Nya möjligheter. Det hände inte så mycket på förra stället, så vi drog vidare. Nu är vi vid Orreviken, lite längre söderut än där vi var senast. Och ska göra ett försök här. Vi fiskar generellt sett ganska snabbt igenom ställena. Så är det fisk på plats så brukar de hugga ganska snabbt. Och det gjorde de inte på förra stället, så nu är vi här och ska köra en snabb repa och se om de är hemma. Oh, nu Kim! Kom, det är vakare där borta. Nu vakade här precis framför mig, så... Ja! Ja, han fick den. Så ja. Jävlar! Trycker den, du. Det var nära. Den kändes jävligt stark. Det kan vara så att jag har tagit både på upphängan och på ändflugan. Men jag vet inte. Vi får se. Här på samma ställe på premiären förra året så fick jag en på 2,1 som var 59 lång. Så det är en fin vik.
Bra jobbat! Det är sjukt. Två fiskar på typ 60. Den är nog större, tror jag. Sicken premiär! Det är helt sjukt. Kolla på denna. Jag tror att det var två på, för att den ena har tagit, det är bara upphängaren kvar. Så jag tror att jag hade en till på samtidigt. Så gött, va? Älskar att fiska havsöring. Så, nu har vi precis varit och käkat pizza på en pizzeria i Onsala. Så nu tänkte vi att vi skulle sitta ner och gå igenom lite av våran utrustning. Vad vi använder att fiska med här på kusten. Här på kusten så behöver man liksom inte ha några jättehöga klasser egentligen, utan det räcker med en sexa eller en sjua. Jag föredrar snabba spön. Man kan köra medium fast också, det funkar hur bra som helst. Så länge man klarar av att få ut linan när det blåser lite, för det gör det ofta på västkusten. De populäraste linorna att använda på kusten är sådana intermediate linor. Varken sjunklina eller flytlina kan man väl säga. Den ligger precis under ytan och sjunker ner på ett perfekt läge egentligen för havsöring. Just att man slipper ytvattnets turbulens, så att man har hela tiden kontakt med linan. Och sen kan man, om man vill, vänta lite grann så att den sjunker ner någon dess eller så. Det brukar ofta räcka. Och en annan sak att tänka på, det är att man har low stretch kärnor eller helt stumma linor, helt stumma kärnor. Som till exempel Guidelines Coastal Lina, som har under de senaste åren varit den populäraste linan. Den är väl egentligen i mitt tycke den ultimata kustlinan. Jag fiskar med den själv och är väldigt, väldigt nöjd. När det kommer till tafsar och tafsmaterial så använder vi nylon eller fluorkarbon. Personligen så använder jag fluorkarbon för att jag tycker att den har fördelar som nylonet inte har. Den är lite styvare än nylon, vilket gör att den vänder över flugorna väldigt bra. Särskilt om det blåser eller om det är lite större flugor. Och sen sjunker den ungefär som med linan. Så den är som en intermediate, så den sjunker precis och lägger sig under ytan. Den sägs vara helt transparent, så fisken inte ska kunna se den. Det vet jag inte så mycket man tror på. Men den har absolut fördelar som nylonet inte har. Och kollar vi grovlekar, så som snitttafs brukar jag använda ungefär 0,23-0,24 i spetsen. Sen går jag upp till 0,28 om det är riktigt blåsigt och grumligt vatten, så spelar det liksom ingen roll. Och sen samma sak fast tvärtom, då blir det när det blir vindstilla, då går jag gärna ner på 0,18-0,20 för att minimera risken att fisken ser tafsen. Färgmässigt på flugorna, så här tidigt på året så är det inte så jättenoga, men när det är klarare i vattnet så kör jag gärna lite mer naturliga färger. Är det grumligt och trökigt så brukar jag köra lite skrikigare färger. Typ såna här. Kör i stort sett alltid två flugor. En liten upphängare, en lite större ändfluga. Färgmässigt så brukar jag köra dem i olika färger. Alltså den ena ganska skrikig, den andra mer naturlig. En dag som denna kör jag med en sån här skrikig historia med fluorescerande dubbing, fluorescerande CDC, vanliga räkögon och fluorescerande ryggsköld. Det är typ det som behövs. Och sen en liten mäla ovanför det.
i naturliga färger. Om en börjar längst bort, en i mitten och en längst här. Du ser spetsen. Ja. Du går upp mot spanan lite. Ja. Och sen snea. Exakt, sen bara snea rakt ner. Och sen kör jag, då börjar jag fiska därifrån och dit eller? Eller jag börjar fiska mot spetsen? Alltså från spetsen och inåt. Ja, okej. Alltså hitåt. Ja. Jävla vind alltså. Den är halvbrygg. Ja! Gött! Var det dubbel? Jag har lossnat. Fan, den såg också bättre ut ju. Ja. Fan! Tredje idag! Japp! Se där, ja! Det var rätt god korrektion på den, tror jag. Roligt. På en Crazy Wester. De hittar ni i butiken. Nej, vilken dag vi har haft. Mm. Ja. Och nu börjar det närma sig kvällen. Klockan är 6. Underbar premiär. Ja, det får man väl ändå säga. Det är 3 fiskar som har varit bra stora. Mm. Ja. Då är det 4 godkända totalt. Och en plattfisk. Några tappade och... Ja. Och en plattfisk. En plattfisk, icke att förglömma. Dagens fångst. Ja, årets första plattfisk. Som även var årets första fisk för Omar. Ja. Ja, det är fantastiskt. Ja, grattis Omar. Tack. Ja. Kul att ha dig med. Är det en bra början på året? Ja, ja, ja. Ja, absolut. Ja. Ja, verkligen. Följ oss, vet jag. Ta fram telefon och följ oss på Instabook. Prenumerera gärna på våran YouTube-kanal för fler videos i framtiden. Tack från oss. Ha det fint. Ha det gött. Tjing tjong.